Varmt välkomna till Älvsborgs kyrka. Mitt namn är Hans Davidsson, organist i församlingen och också konstnärlig ledare för Göteborgs internationella orgelakademi. Och det är i samarbete som vi gör de här karantänkonserterna. Warmly welcome to Älvsborgs church and to the 12th quarantine concert that we organize in collaboration between Music in Älvsborg, the parish, and the Göteborg International Organ Academy. My name is Hans Davidsson. Det är en stor glädje att idag få göra ett program som bygger på ett magiskt verk av Dmitrij Sjostakovitj, en pianotrio. Och den kommer i andra delen av konserten. So it's a great pleasure to present today a program that is inspired by and built on the second piano trio by Dmitrij Sjostakovitj. And we are here together with a wonderful group of musicians. Vi har en fantastisk grupp av musikanter med oss idag. So I'd like to introduce to you all, to begin with here, Victoria Schär, som spelar violin, and Fred Lindberg, cello, and Emma Johansson, piano. So please come and let's give them a warm applause. Och tillsammans med Ulrike Heider, som kommer att sjunga. Och sen har vi en assistent som hjälper till, Camille Blosch, med registrering och allt möjligt här. Så välkomna. Welcome to all of you. Tack. Den första delen av programmet består av musik som skrevs lite före och lite efter 1944. Men som har lite olika gemensamma nämnare med det som vi kommer att uppleva i Sjostakovits musik. So the first half of the program is inspired by Sjostakovitj and also composed a little bit before, a little bit afterwards. Organ music and inspired by chant. Så orgelmusik inspirerad av gregoriansk sång. Och det första är har vi tagit förstås från årstiden. Pingst firade vi i helgen. Så vi får höra pingstdagens introitus. Och sen direkt en orgelkomposition utav Torsten Nilsson, skriven 1971 i Stockholm, som bygger på den här melodin. Ni kommer att känna igen det här. Och det är en musik som är inspirerad utav texten. Det här att lågor av eld kan tala till oss, gripa tag i oss, det som handlar om pingstdagens under, utmålat i musiken. So the first we will hear is the introitus for the Pentecost Day and composed on that directly, the Organ Fantasy Improvisation by Torsten Nilsson, composer, church musician in Stockholm. And Ulrike will sing the introitus and I go up to the organ and that will begin our evening.
Thank you.
franske organisten och kompositören Olivier Messiaen. Torsten Nilsson was inspired by the French composer and organist Olivier Messiaen. 1950 komponerade Messiaen efter andra världskriget en musik som skulle söka något nytt. Han hämtade inspiration i naturen, inte minst av fågelsång. So in 1950, Olivier Messiaen composed his Pentecost Mass, looking for new inspiration, turning to nature, birds, water and sources, like in this communion movement from this Mass. So vi hör kommunion, fåglarna och källorna, the birds and the sources of water. Thank you.
In 1976, the Estonian composer Arvo Pärt turned his attention to a simplicity in music inspired by bells, Tintinnabuli style. And he composed Pari Intervallo to the memory of a lost friend. 1976 komponerade Arvo Pärt i en ny stil, tidlös, enkel, inspirerad av klockors klang, rena ackord, Tintinnabuli. Pari Intervallo är ett verk som skrevs utan orkestrering. Orgelversionen är från 1980. En sång till minnet av en förlorad vän. Thank you.
Introitustexten till Kristi himmelfärdsdagen är hämtat ur Apostlagärningarna, första kapitel, vers 11. Galilea, varför står ni och ser mot himlen? Denne Jesus som har blivit upptagen till himlen ska komma tillbaka just så som ni har sett honom fara upp till himlen. Halleluja. Quem ad morum vidis tibi?
efter dessa fyra orgelsatser ska vi nu gå in i Dmitrij Sjostakovitjs pianotrio. Fyra satser också här. Vi ska berätta lite om musiken, instrumenten. So we'll now go to the Dmitrij Sjostakovitj piano trio and hear something about the music and the instrument that you're playing. Det stämmer. Som nämnt så är det Dmitrij Sjostakovitjs andra pianotrio vi kommer framföra er. Den komponerade han 1944 i Leningrad i Ryssland. Och han tillägnade den till sin goda vän som nyligen hade gått bort, precis som Margot Pärs gjorde. Namnet på Sjostakovitjs stora vän var Ivan Soletinsky. Och den består då av fyra satser. Vi hoppas att ni kommer att tycka om dem. Och instrumenten vi spelar på, ja, vi råkar båda ha den stora turen att få låna instrument från Handelsbanken i form av 1700-tals instrument. En Galliano cello. 1741. Och jag har en violin byggd 1750. Och det var en fransman som hette Michel Léponet som byggde den. Och vi har en fantastisk fin flygel också. Ja, en jättefin gråtrans Steinbeck som jag skulle tro är byggt ganska mycket senare. Precis. And now in English, of course. We will now perform the second piano trio by Dmitrij Sjostakovitj. And he didn't perform it himself, but he composed it in 1944 in Leningrad in Russia. And he dedicated it to his very good friend who had passed away. His name was Ivan Soletinsky. And it consists of four movements, and we hope you will enjoy them. And to translate, we were just mentioning a little bit about our instruments that happen to be a Galliano cello from 1741 and also Michel Léponet built in 1750. And also this Nembourg from Steinbeck. That's right. We hope you will enjoy Dmitrij Sjostakovitj's second piano trio. Thank you.
Thank you.
Thank you.
important role in times of crisis. We bring you music, we bring you opportunities to perform. Konst har alltid haft en stor betydelse i tider utav kris, personliga eller globala. Men musiken är vi med er. Med dessa karantänkonserter ger vi tillfälle för musiker som inte får spela annars att musicera. Om du vill stödja det här initiativet att ge tillfällen till frilansmusiker som inte kan nå ut med den musik som tröstar, som bygger upp, om du vill hjälpa oss att fortsätta och låta musiken flöda, ge gärna ett bidrag via Swish. Musik i Älvsborg, karantänkonserterna. Vi kommer igen nästa vecka. Den utopiska musiken i Göteborg och i vår tid. Please join us also next week. The utopian music in Göteborg. Also now. And thank you very much for joining us. Thank you to you here in Älvsborgs Church tonight, and to all of you being with us out there. We know that you are many, and also around the world. So let us end the evening by thanking our musicians again. Victoria, Fred och Emma, kom!